Hej hej vloggen, hoppas att ni har det jättebra där ute. Jag mår bättre idag och allting känns någorlunda bra faktiskt. Så ja, jag hoppas att ni har haft en underbar fredag och att ni kommer få en riktigt härlig lördag. Det är Melodifestivalen idag också som jag tror att många kommer kolla på. Och jag tänkte faktiskt göra en beskrivning av min stora syster Nathalie. Och, för hon gjorde ju en av mig och jag tyckte det var supergulligt för orden togs verkligen rakt in i hjärtat och de var väldigt behövda. Så here it comes. Jag har ju två stycken systrar. En som heter Nathalie och en som heter Jenny. Jag tänkte visa en bild på dem när de var lite yngre faktiskt. Och den ser ut så. Det är Nathalie. Och det är Jenny. Och jag älskar mina systrar över allt annat. Jag tycker att de är helt underbara. Och de bästa systrarna jag kunde få. Jag hoppas inte att de blir arga nu för att jag visar det här fotot. Men jag tycker att de är jättesöta på detta. Och jag vet inte exakt hur gamla de är här. Men de är nog runt... Ja, jag vågar inte ens gissa. Men det är för några år sedan. För som ni vet nu så är ju Jenny blond och har varit det ganska länge. Hon har inte svart blont hår längre även fast hon är jättesöt i det. Och Natta har ju fortfarande blont. Hon kör ju på det ju. Fast hon har haft andra hårfärger också faktiskt. Ja. En beskrivning av mina systrar är tre ord. Jag älskar dem. Jag älskar dem över allt annat. Men den här beskrivningen ska handla om Nathalie. Hon gjorde en beskrivning av mig. Så jag tänkte göra en beskrivning om henne. Och jag kan ju börja med att säga att ni ville ju att vi skulle beskriva varandra med ett ord. Och jag tycker att det är jättesvårt att beskriva med ett ord. Jag sa speciell. Och speciell liksom, alla ord man säger har alltid en innebörd. Det finns så mycket mer som ligger bakom just ett ord. Men med speciell så menar jag att hon är absolut inte som alla andra. Hon är en snäll, hjälpsam och underbar person som har ett hjärta av guld, verkligen. Hon är underbar på alla sina sätt och vis och hon är en fantastisk människa som har ett stort hjärta av guld, som jag sa innan. Hon är en person som vill hjälpa allt och alla och det spelar ingen roll om de har gjort något fel eller om de har gjort något bra, utan hon försöker se det goda i människor även fast det ibland kan vara fel, fast hon är en sån person att hon tror liksom att man kan förändras och att människor ska inte alltid dömas för det de har gjort, utan de ska få en ny chans. Min stora syster Nathalie, hon är en person som tänker väldigt mycket. Hon kan ligga i sängen och bara tänka typ, varför kan inte grisar flyga? Ungefär så. Min syster, hon är en väldigt stark person. Hon har ett jättestarkt psyke. Hon håller oftast saker inom sig när det är någonting. Hon kan ju gråta ut och prata ut, absolut. Men oftast så håller hon saker inom sig. Och hon är en person som ger och ger och ger. Och hon kan ta också. Men hon är mest en person som ger. För att hon håller som sagt mycket inom sig. Och ja... Det är faktiskt så. Hon är en person man kan prata med om saker. Och hon försöker hjälpa till så gott hon kan. Som jag sa innan så har hon ett starkt psyke. Vilket kan vara väldigt bra och väldigt dåligt. Det som är bra med det är ju att man inte blir så lätt irriterad för saker. Eller att man inte slänger ur sig saker som man borde göra kanske. Eller som man känner att man vill ha ut. Men man vet att man kommer ångra det. Direkt efter. Så ja. Och som sagt. Det som är negativt med det kan ju vara det att. Ibland borde man säga saker rakt ut. Vad man tycker och tänker. Och inte hålla det inom sig. För att man grämer det in i huvudet. Och det blir mycket mer och mer och mer. Och man kan till slut explodera. Vilket man egentligen kanske borde göra lite då och då. Istället för att hålla det inom sig. Men ja, som jag sa, som är positivt är väl att om hon bråkar med någon och hon verkligen vill slänga ur sig någonting som inte är så bra, så kan hon hålla det inom sig istället för att behöva ångra det sen. Och
min syster kan ta väldigt mycket. Alltså hon kan ta mer än vad hon borde ta faktiskt. Hon ser jag fortfarande som jag sa innan, det goda i människor, fast att hon ibland kanske borde explodera en gång då och då. Och hon är en hjälpsam och stöttande person. Det är hon. Hon tänker väldigt mycket. Och hon... om hon har gjort något fel så kan hon förstå det. Hon kan förstå om hon gör något fel. Men hon tänker ofta, som sagt. Tänker väldigt mycket. Och fan, jag säger mycket och... Det borde vara väldigt störigt. Ja, det finns ju alltså som sagt väldigt mycket att säga om min syster. Hon är underbar, fantastisk, värdefull, omtänksam, generös. För mycket som helst. Och hon är oslagbar. Och jag älskar henne över allt annat. Jag älskar henne till dig. Över allt annat vet du. Och kommer alltid finnas här för dig. Och jag är också superglad över att du vill göra den här bloggen med mig. För vi har, som du sa, väldigt, väldigt kul. Vi skrattar åt oss själva och det är kul att andra också kan kolla på oss och skratta och tycka att vi är roliga. Som hon sa innan så brukar hon och min syster umgås väldigt mycket. Och det har blivit skönt att man kan umgås lite mer när man gör den här bloggen. Så bloggen för oss samman kan man väl säga. Och det är kul som fan faktiskt. Ja... Nathalie är också en väldigt bra mamma till sina barn. En fantastisk mamma. Hon bryr sig väldigt mycket om dem såklart. Och älskar dem över allt annat. Det är hennes ögonstenar. Som hon visar genom att hon har en tatuering faktiskt på benet. Där det är diamanter och sen är det knoppar. Som man tänker liksom växer ut. Och det står för hennes barn. De växer ut och så här. Så det representerar hennes barn. Och det är jättefint tatuering faktiskt. Hon... vad kan man mer säga om henne? Det finns så mycket att säga egentligen. Och det var som hon sa. Man vill ju vräka ur sig. Man kan säga så mycket som helst. Men som man inte kan säga i en kamera så här. För att som jag sa innan. Det finns så mycket bakom det. Men hon har ett stort hjärta av guld. Och hon är fantastisk. Och jag älskar dig. Av allt annat. Det gör jag verkligen. Och jag kan ju ta en dag och förklara för dig hur mycket du betyder mig utan en kamera egentligen. Så ja. Men det var min beskrivning av henne. Och jag hoppas verkligen att du kommer tycka om den, Nathalie. Och som sagt, det finns mycket mer att beskriva dig med. Men ni ska veta där ute, alla som kollar på det inlägget, att hon är en fantastisk person som ni kan prata med om allt. Och vänder jag till om det skulle vara någonting. Oavsett vad det än är. Så får ni ha det så jättebra. Hejdå.